Jag har gjort det. Jag har bitit en flygvärdinna i låret. Under alla år jag flugit runt har jag drömt om detta. Jag ska frigöra er alla. Världen ligger framför oss. Våra uppfinningar kommer att fungera. Gud vad skönt det ska bli att träffa Fellini. En jämlike. Ja. Ja, camera motore. Prego, tocca lei, maestro. Azione! Jävlar! Titta, där är jag. Det verkar paus. Ja, men det passar väl bra då. No! No! Nästa! Stopp! Stopp! Breaka! Breaka! Who are the idiots, eh? Ciao, maestro. I heard about your problems. Stopp, stopp, stopp. Before I die, or you. Who are you? Take him out! Take this man out! Out of my life! He's a maniac! A tout à l'heure. Fellinis död, den grep mig så... så fruktansvärt roligt gjort. Jag är ganska tanig om benen. Till lika om armar och hals. Jag har ingenting alls kvar i världen att finna. Och snart i min grop skola människorna finna. Vilgot, se då. Folk vänder sig bort. Du kan inte ens sjunga ihop till din egen föda. Ja, min pappa var i alla fall operasångare. Ja, eftersom vi talar om underhållning. Jag tänker stanna i Malmö på vägen hem. Jag har fått i uppdrag av Hotel Savoy och rycka upp deras restauranger. Den här krogen har gett mig idén. Är det någon av er som har varit på damtoaletten på Savoy? Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spränger? Ja. Herregud, så tjusigt, så bedårande, så vackert och så sant. Tänk att jag satt där inne och lyfte. Kan du hålla käften då, satkärring? Ursäkta, jag försöker utföra min konst i nästan infernalisk miljö. Och så står den här människan och håller låda och dessutom alla ljuden här. Din lilla skitpoet. Tror du att jag också kan läsa dikt? Svårt, ja. Nej, ja visst. Nu är det faktiskt så att jag råkar få betalt för det här. Visserligen dåligt, men dock ett arvode. Svårt att vara oviss. Stället är laddat. Skit emotionellt. Vänta i matsalen så länge. Titta, här har vi hotelldirektören. Här har vi hotelldirektören. Ser du inte vilket party vi måste utvidga? Det är fullsatt. Här utvidgas, ta mig fan, ingenting. Det är det visst det. Vad fan gör du här? Jag umgås med Boje. Vad fan är Boje? Ja, det har inte du med att göra. Något måste man ju hitta på i den här jävla hålan. Du är aldrig hemma. Det är min hustru. Oh, så angenämt. Alltså, ni lovade en överraskning och fullsatt hus. Baren är ju helt tom. Och damtoaletten fullsatt av nyberusade societetsdamer. Och så den där satkärringen som störde poeten i alla verserna då. Och så Stina då som blev på snusen och sprang omkring i bara tromsorna. Vilket elände. Håll käften, jävla uppfinnarjocke. Jag antar att det här meddelandet rör sällskapet här. Jag har lämnats in till SAS i Sturup, men de har spårat er hit via vår telex. Vi har vunnit Grand Prix i Cannes. För en av våra reklamfilmer. Hela byrån sitter på operakällan och väntar. Åh, jag gratulerar.
Lisa, Mona Lisa är vår profil. När vi ger korvbrödet dess nya stil. Det har hål i symbol, Mona Lisa. Här blandas ketchup, senap, korv i symfoni. Mona Lisa, Mona Lisa är vår lycka. Och vi hoppas nu att alla älskar dig. Ge oss allt vad du har, Mona Lisa. Allt det Da Vinci så gemilt skänkte dig. Nu tar vi Hongkong. Ja, hela det kontot ligger ju där och väntar. Ja, visst. Ja. Vi ska åka till Hongkong allihopa. Ja, visst. Jobba med den biten. Ja. Tänk att få vara med om att rädda människor från att frysa ihjäl. Vi arbetar just nu mycket med mänsklighetens globala problem. Vi gör ju kolhuven till eskimoer, lingon i Småland. Fiskar av fiskebåtar, barnbegränsning inte minst viktig. Där har vi ju pessaren, de gula och blå. Vad fan tog karen vägen? An advertising, a bit of advertising, I dare say. That is our source of income. At least mine. Ja, det håper jag verkligen. I trust you understand the meaning of this campaign. It's to inform people that wool is back in style again. Nothing for the poor, of course, but the rich don't freeze to death. Den är bra! Säger ministern. Jag hade ministern för yrke innan han blev minister. Jag skär inte hit. Frågan behöver inte besvaras. Jag är agronom. Jag var proffsspelare. Fotboll. Turkisk mästare. Fast jag hade grönsaksbland på taket på vårt hus. Och kaniner. Jag tycker han var rätt trevlig. Lite lik mig. Ödmjuk och klarsynt, men ändå handlingskraftig. Du hade fått en idé. Ja visst. Skit rolig. Vad kan det ge för lustkänslor att sitta här inne? Jo, vi ska göra dasspappret troligare. Mönstrat och färgglatt. Okej. Okay. Stanna tills jag säger till dig att gå. Dasspapperbolaget har hotat mig att lämna oss om vi inte kommer på något snart. Och detta kallar jag produktutveckling så det bara smäller om det. Oj. Smäller? Ja, rena explosionen. Vi skiter i margarinbolaget nu ett tag och jag ser på med det här istället. Vita hjärtan. Rosor, fåglar, solar, Niagarafallet eller... Ja, vad fan ni hittar på. Dra iväg och hitta på några förslag. Kom tillbaks med dem så jag får känna på dem i rätt miljö. Resebyråchefen är här. Ja, men titta, där är det ju. Kom in och känn dig som hemma bara. Ja, där är du. Mitt på scen. Snarare på sin tron. Ja, det här kan ta timmar. Ostron, champagne och en känslig mage. Magen är känslig i alla fall. Jag har fått en skitbra idé. Om annonserna för Kanarieholmarna. Ja. Det är samma timpris där inne. Har ni tid att ta emot en byggmästare som vill diskutera annonsering? Det är ju skitbra. Jag älskar hus. Vi kanske får bygga skolor, kyrkor. Har ni sett min sommarstuga? Ja. Han bygger nog själv. Ja, alltså Harry Karlsson verkar väldigt omedveten om vilka som ska få bygga hans framtid.
Ja, ursäkta klädseln, men vi har en hel del begravningar här. Och jag beklagar. Några som inte pallar trycket. Vilket tryck? Förlåt, glöm det. Det är ju nämligen så i den här branschen att det krävs lite talang. Och så fort man kräver lite talang av folk, då blir det väldigt svårt för somliga med kreativitet och så. De hänger sig, de tar harakiri med stora köksknivar, rusar till träd och hänger upp sig där. Det är ju nämligen så att när man upptäcker att talangen består av luftbubblor i järnbarken, då klarar man inte riktigt av det. Man pallar inte trycket helt enkelt. Det är ju inte bara dödsfall. Det tillkommer ju en del också. Ja, och som Pia i växeln till exempel. Hon har en liten telning med någon av dem här. Och själv har jag en liten på väg, äntligen. Jaha, det går att... Ja, det är så att vi arbetar över en hel del här och det händer lite saker då och då. Ja, vi betalar underhåll. Små slantar. Ja, jag älskar barn, det är därför som jag jobbar här. Om jag ville tjäna pengar kunde jag lika gärna gå på gatan. Men de barn som produceras här, de lär bli så intelligenta. Ja, jag har inga barn. Enligt Pia så kan det vara en på väg. Mitt? Menar du det? Kan du hålla käften nu och gå och hämta kaffe? För övrigt kan det lika gärna vara mitt barn. Ja, eller mitt. Ja, jag kanske ska komma tillbaka lite senare när ni har rätt ut vems barn det är. Det kan ju dröja 5 månader. Och då kanske visar sig att barnet är Pia upp i dagen. Man tar för blodprov i dagens läge. Mm. Inte på det här bygget. Grattis, Gustavia. Vårt inflytande är ditt. Din röst är världens och dina pengar är våra. Om du bara börjar med att skriva ut en check så ska vi försöka ordna resten. Hämta champagnen också. Vi ska fira vår insegling i kulturens högborg. Jag återkom, gör det. Underbart. Ja, hej då. Ja, vad är de? Ett mirakel. Hela det här huset är fyllt. Ja, jag kan se det. Döda mirakler fyller inga salonger. Hela det här tältet är på väg att rasa ihop. Vad fan säger ni, människa? Ut! Försvinn härifrån! 5 miljoner. Jag säger 5 miljoner för att rösta upp era materialresurser. Ensemble. Hör ni inte vad jag säger? Ut härifrån! Jag har väl inte... Kom ner! Försvinn! Vadå för miljoner? Hör du vilken smärta hon har i rösten? Är du fikus, din mögelhund? Mögelhunden är kär i mig. Mögelhunden? Så ja. Det är kanske lika bra besvarade då. Ja, vi behöver ju hans bifall. Rent guld, va? Suveränt. Oh!